hittar rätt nivå. Vi börjar med en smärta som är hård som batong. Det är själva stommen, ungefär som en buljong. Den blandas upp med särlek, löv och rör om. Vispar upp en procent, hjärtan är ändå på gång. Dragspel är viktigt, får man inte glömma bort. Lite sydländska rytm, annars blir det väldigt torrt. Krydda med violin, det gör jag. Vi lägger på duk och låter ge sig ta. Baka och baka en kaka. Baka, baka. Och rulla en bulla. Rulla, rulla. Här finns massor och alla får smaka. Ja, ni snälla. Mikkosussin i ugnen. Mikkosus. Baka och baka en kaka. Baka, baka. Och rulla en bulla. Rulla, rulla. Här finns massor och alla får smaka. Mikkosussin i ugnen. Dags att kavla ut, det har ju gäst ett tag. Tillsätt några tårar och en regnig dag. 2 krung åt kvinnor och en vacker melodi. Det är viktigt att den fastnar så fort den stoppas i. Som ni kan se har jag